17 år och fylld av självförtroende. Från en osäker, mager, överambitiös, ängsligt perfektionistisk typ börjar jag långsamt tycka att jag är ganska okej. Att jag duger, att jag har rätt att existera. Jag kommer direkt från USA. Direkt från landet där alla hela tiden säger: "Oh, you look wonderful today." Om de sen menade spelar mindre roll. På mig har det haft avsedd effekt på min osäkerhet. Jag landar i Malung. Precis som Cambridge, Illinois, är det en liten håla ute på landet. Men det är något som inte stämmer. Vi är ju i Sverige. Och visserligen har jag bott en längre tid i Göteborg. Men det är ändå Sverige. Det är som att landa på månen utan att vara beredd. Jag har ju varit där massor av gånger förut och hälsat på farmor och farfar i Malungsfors och kusinerna i Lima. Fram till nu har jag alltid längtat hit. Till naturen, till folkdräkterna, till det ursprungliga. Hemma i min garderob hänger en folkdräkt som min farmor sytt. När jag sätter den på mig känner jag mig exotisk och spännande. Nu har vi flyttat till Malung, till min pappas hembygd. Och min folkdräkt är borta. Min farfar och farmor är döda och deras stora ombonade hus är sålt. När jag åkte till USA var jag inställd på att allt skulle vara annorlunda. Men den här gången är jag inte beredd. Jag tror att allt ska vara som vanligt, men det är det inte. För första gången i mitt liv besöker jag en folkpark och lyssnar på dansbandsmusik. Killarna är så fulla när de bjuder upp att jag måste föra. Vi åker ofta bil, men är aldrig på väg någonstans. Vi åker bara runt centrum, varv efter varv. Vi dricker renat, direkt ur flaskan. Mina klasskamrater pratar malungsmål med varandra. Med mig pratar de svenska, överdrivet tydligt. Jag har landat i jantelagens Mecka. Vem fan tror jag att jag är? Komma här och komma. Från USA och Göteborg. Det spelar ingen roll att jag har halva min släkt här. Jag är och förblir en utböling.